Det känns ju inte som det är så länge, fast det är ju länge. Men själv tycker man ju inte det. Men börjar man titta på siffrorna så är det ju jättemånga år. Ja, man kan väl säga att jag börjar tillhöra pensionärerna. Nej, men så är det ju. Det är ju, jag är ju en av de äldsta som kör fortfarande. Och det är ju mitt liv det här, så jag tycker det är kul att vara med. Men självklart måste man ha en och annan bra häst, annars så blir det jobbigt. Jag läser lika noga program och startlistor och propositioner och sånt där och anmälningslistor som någonsin. Så jag tycker nog att jag har ungefär samma engagemang. Självklart när jag hade stort stall så var det ännu mer, men jag håller igång. Jag saknar träningen, det gör jag, det måste jag säga. Men samtidigt så vet jag ju vilket enormt jobb och vilka så många detaljer som måste fungera för att det ska gå bra. Man måste ha väldigt fina hästar, man ska ha fina träningsmöjligheter, man ska ha, det är en enorm organisation för att få allting att flyta. Och som det är nu så är det ju mer bekymmersfritt att bara köra lopp såklart. Man kan ju säga att jag är försiktigare i loppen nu, men det har ju också att göra med att förr när man vågade ta mer chanser och sådär, då hade jag ju ofta en av de bästa hästarna i loppen. Och jag tror att det är väldigt viktigt att försöka ha lite klart för sig vad man har att köra med och köra därefter. Och hissar man iväg med hästar som kanske inte riktigt duger för det, då är man oplacerad. Istället för att kanske vara 3, 4, 5 om man kör lite försiktigt. Det är nummer 7 med The Road, utvändigt 5 Rosalind Sky. Nummer 7 med The Road, mitt i banan 5 Rosalind Sky på utsidan. Nummer 7 med The Road. Han betyder ju oerhört mycket för mig. Jag hade honom redan från början. Och jag körde honom i alla lopp han gjorde. Och han var ju förmodligen världens bästa häst då när han var 1985. Och liksom att ha fått ha honom, det är få förunnat att få ha en sån häst. Ja, han hade ju före i Elitloppet då så hade han ju bara vunnit det året. Men så i försöket fick vi nummer 8. Och hamnade ju illa till och han gick en våldsam långsida. Men då var han faktiskt trött in på upploppet och var ju 4. Men jag förstod ju att om vi har lite flyt med loppet så kan vad som helst hända. Och ja, vi fick ett passande lopp och han vann. Kände du över upploppet? Ja, då är det ju liksom full strid och full körning som vilket lopp som helst egentligen. Men det är klart, när vi gick i mål kändes det bra. Torbjörn Jonsson har aldrig vunnit svensk travderby. Han är värd att förvinna ett riktigt stort lopp. Jag har ju haft att göra med många otroligt fina hästar. Jag menar Atlas Fighter L, Mr. Lucken. Ikora till mamman till Victory. Hon var ju fantastisk. Hon var 2 i kriteriet till exempel. Och sen har jag ju kört och jag har ju kört Lisa Amerika och jag och Victory till också såklart och Peace Corp och det är ju jättemånga av de bästa hästar som har funnits överhuvudtaget. Och sen jag har ju vunnit faktiskt en hel del lopp utomlands. Vi var i Kanada med Peace Corp och vann där, amerikanska Breeders' Crown och Atlas Fighter då igen vann ju det så kallade VM-loppet. Meadow Road vann 2 lopp på Meadowlands och sopade banan med övriga. Det är klart att det är fantastiska minnen. Och vad mycket travvänner du måste ha med dig från runt om i världen och alla dina resor? Jag har ju rest väldigt mycket och speciellt här inom Europa då förstås. Och jag känner ju folk över hela Europa, men de börjar bli gamla de också nu. Ja, jag håller väl på en 15-20 år till. Det hoppas vi verkligen. Nej, alltså vi måste ju vara allvarliga. Det är ju bara att inse att det är sista versen nu. Men än så länge tänker jag kämpa på i alla fall. Har dock någon längd sista biten. Valman tränar Jonsson vid SL Tops. Blickar framåt och även bakåt då i viss mån. Jag tänker på att du får köra en sån som Bedazzled Sox. Ja, det är ju naturligtvis en riktig sporre. Att jag kör honom som är en av Sveriges bästa 3-åringar har i alla fall varit hittills. Men det är klart man gillar en sån där häst. Han är startsnabb och han är ganska travsäker. Eller han har ju ännu aldrig galopperat.
och stark är han också, så självklart måste man gilla en sån häst.